Ja, Anna-Lena Lövgren. Hon sjöng den här sången, Den lyckliga gatan. Den finns inte mer, men finns den? Vi behöver alla ta hand om varandra och vi får inte heller glömma bort att ta hand om naturen och djuren. Att försöka vara ansvarsfulla medborgare. Jag hörde en diskussion på radion en dag, en lördag, om hur människan värderar sig själv, naturen och djuren. Och i diskussionen kom det fram att de flesta människor värderar sig själv ändå ganska högt. Men naturen och djuren värderas oftast utifrån nyttan. Till exempel i skogen får vi vete att elda med och från djuren kan vi få mat. Detta var en diskussion som handlade om moraliskt tänkande på hur människan ser på allt det som är skapat. För länge sedan i begynnelsen, då Gud skapade naturen och djuren och till och med sist människan, så fick människan makten och uppgiften att ta hand om varandra och alla växter och alla djur. Lejonet och flodhästen och isbjörnen, de hör till de farligaste rovdjuren på vår jord. Och människan anses vara det mest intelligentaste av alla varelser. Därför sitter människan högst uppe på pallen här på jorden och har det största ansvaret för naturen och djuren. Allt levande på jorden. Människan har fått frihet att kunna röra sig fritt här på jorden. Att få vara i skog och mark och även ute i skärgården, på sjöar, hav och till och med uppe i luften. Men vad har hänt med denna frihet? Har människan tagit det ansvar hon fått? Jag kommer inte här sitta och predika om allt som har gått fel. För det får vi nog höra om i radio, på tv, i media. Men vi kanske också är delaktiga i någon naturkatastrof själv eller en klimatförändring och märker att det har förändrats en hel del. Visste du att det simmar lika mycket plastbitar som fiskar i haven? Ozonlagret är oroväckande tunt. Skogar har skövlats ner. Vi har utnyttjat våra resurser här på jorden. Fabriker har byggts, vilka förorenar luften. Som annat också. Det här betyder inte att vi inte bryr oss. Utan det handlar mer om att människan har blivit bekväm. Och man vill kanske inte ta bort det där som känns bra och bekvämt. Det är ju bekvämt att sitta och knappa på sina telefoner och kanske framför datorn istället för att göra något konkret och hjälpa till. Människan blir ibland ganska förvånad över när klimatet har försämrats och plötsligt så börjar det storma och åska och det känns ganska onaturligt. Och faktiskt lite skrämmande också. Men människan är ansvarig för det som händer här på vår jord. Jorden är en boplats för människan som är till låns. Vad händer om du tar ett lån på banken till exempel? Och inte tar ansvar för det? Jo, då uppstår det problem och svårigheter. Människan har ett ansvar gentemot sig själv och sina medmänniskor, liksom till naturen och djuren. Det är ju inte meningen att vi ska bli ett hot för oss själva och för allt, till allt det som har skapats. Men vad kan jag göra för att rätta till det här? Går det att rätta till ännu? Ja, det gör det. Det handlar om att vi behöver bli mer aktiva och klimatsmarta. Ja, hur gör man då? Det gjordes en undersökning i Åbo. Det var 2019 bland studerande. Och den här undersökningen gick ut på att man tittade på vad som var viktigt. Var det viktigt att sortera avfallet? Eller brydde man sig? Bland de som tyckte att det var viktigt att sortera avfall
Och de ansåg att de gjorde det här för att de ville rädda naturen, miljön, och de ville inte heller att det skulle bli klimatförändringar så stora. Och de ville också vara goda förebilder för kommande generationer. Och de ansåg också att det här var en vardagsuppgift. Det var ett normalt beteende att sortera och inte skräpa ner. Men de som inte tyckte om att sortera, så de tyckte, de orkade inte. De faktiskt sa att de var själva ganska lata, bekväma, oengagerade. Och så var det ju för långt avstånd till Roskis. Och sen var det någon som kommenterade också i den här undersökningen att allt bränns ju ändå. Och sen fanns det ju annat som var viktigare. Var det någon också som hade skrivit här. Men att bli klimatsmart, det är en bra början för att försöka rädda det som har skapats här på jorden. Att sätta faktiskt allt skräp i roskisen. Sätta glas och burkar i speciella kärl och fimpar i askkoppen och se till att man lämnar rent efter sig där man har varit. Det här finns mycket information om på nätet, internet. Man kan läsa om det här. Och ju mer vi vet om det här, desto mer klimatsmart blir vi. Vi kan här och nu bestämma oss att vi ska ta ansvar för våra medmänniskor, naturen och djuren. Och vi kan så småningom kalla oss för klimatsmarta människor. Och ni som är unga, ni kommer i framtiden få att göra viktiga beslut om allt som händer i naturen. Och jag hoppas att vi alla kan ge oss en möjlighet att andas frisk luft. Och så kan vi sjunga tillsammans. Du har skapat allting, allting rår han om. Allt som finns i världen är hans egendom. Alla jordens skatter han åt människan gav. Makt att råda över land och luft och hav. Åt varenda av oss någonting han gett, små och stora saker att förvalta rätt. Vi ska inte tänka på oss själva blott, andra ska få glädje av vad vi har fått. Så blir det givet, Jesus säger så. Den som delar med sig allra mest ska få.